Vad vill du med den här berättelsen på något sätt? Skrämmas. Det är skräckfilm. Okej, okay. För liksom, för vem? För alla. Är du lite inspirerad här på något sätt av något? The Shining, bland annat. Mm. Just där att de är gått vilse. Men det är väl inte The Shining, va? Eller? Du tänker på labyrinten då, eller vad tänker du? Mm. Jag letar här. Jag ser inte så här, åh, tvillingar kommer i korridor. Typ. Nej, det... trillingar har jag tänkt. När jag bara säger så här till exempel. Herregud, var är vi någonstans? Nu, ja, det tycker du är bra. Det blir tydligt. Tydlighet. Man kan säga så här, herregud, var är vi någonstans? Då tycker du att det inte är... Ja, ja, då ska man vara skådespelare. Det är skräckskådespelare. Har du sett skräckfilm? Herregud, var är vi någonstans? Nu har vi strövat runt i flera hundra minuter. Det finns ju någonting i att man säger inte det man gör, förstår du? Om du vill visa att vi har strövat runt i 100 minuter så är det inte bättre att ta en scen eller några scener på raken där man ser att vi går väldigt länge. Mm, det, jag har inte så mycket batteri. Varför säger Eva att hon tycker om inbakad pizza mest till exempel? Mitt i skräcken, mitt när man har gått vilse, man har gått i flera hundra minuter. Man hör knakande ljud. Man säger så här, jag tycker om inbakad pizza mest. Ja, men vad tycker du om för pizza? Då kan vi ändra. Tycker du också om Hawaii? Hur kan du tycka att inte det har med handlingen att göra? Vem kan ringa och beställa men pizza om man inte har telefon? Vill man eventuellt inte ringa SOS eller liksom, vi har gått vilse, missing people? Nej, då ska man ringa liksom Frasses grill och kök och beställa någon jävla Hawaii. Ja, du ska ha inbakat. Ett knakande ljud i skogen. Hörde du? Jag hör inte ett jävla knakande ljud. Du vet, man behöver inte säga det. Om du gör filmen, då hör du ju ett ljud. Mm. Jag hörde inte det knaka. Jag hör bara att jag säger ett knakande ljud hörs i skogen. Men det hörs ju inget ljud. Då måste man ju säga det. Vi har ju inte... Det är ingen som knakar. Oh. Ja, men det är så jävla dumt! Men du har beställt inbakad en gång när Nej, vi men det är inte pizza. Det! Vi skiter i pizzan! Jag kommer inte avslöja allt, men... Det blir ganska läskigt. En läskig trailer. Som du typ ska få in finansiering på eller så? Ja. Mm. Jag har pratat med någon redan. Har du? Vem då? Nej, men en. Som, hur har du pratat? Vad har du sagt? Att jag håller på med skräck. Mm. Skräcktrailers. Okej. Okay. Mm. Snälla sluta filma.